välkommen till Plugg efter plugget online. Idag så tänkte jag att vi skulle titta på hur man förenklar uttryck som innehåller parenteser. Då har vi ett blått uttryck här och ett svart uttryck. Det enda som skiljer de här två åt, det är tecknen framför parentesen. Ett minus och ett plus. Och det kommer bli en ganska stor skillnad på svaren när man förenklar det här. Vi ska se. Alltså, det som kommer att avgöra vad som händer, det är vad som finns framför parenteserna, alltså med tecknen. Och då är det så att är det ett plus framför parentesen så kommer inget speciellt att hända. Är det däremot ett minus framför en parentes så kommer det att hända saker. Vi ska kika. Och då är det så här. Först och främst så ska man alltid få bort parenteserna. Man ska arbeta bort dem och sen förenkla som vanligt. Vi kan börja med den svarta här. 2 plus, jag tar bort parentesen, 3x plus 3 och så hade vi plus x efter parentesen är lika med. Här har inte hänt någonting, jag bara tagit bort parentesen. Sen förenklar jag som vanligt. 2 plus 3, det är 5. Och 3x plus 1x. Det är 4x. Kom ihåg att tecknen som sitter framför termerna här hänger med. Så därför ringa in så där. Vi gör samma sak med det blåa uttrycket som har ett minus framför. Då ska vi också bort med parentesen där. Då har vi först en 2a. Ett minustecken. Än så länge har ingenting hänt. 3x. Parentesen försvann där. Nu så ska jag byta det där plusset mot ett minus. Så det blir ett minus. Och så kommer en 3a. Och så kommer plus x som var efter parentesen där. Det som hände det var att jag skiftade tecken där, va? Och så förenklar vi det här. Vi kan börja med siffertermerna. En 2a. Minus 3. Aha, lite problem här, va? 2 minus 3 blir minus 1 där, va? Den här börjar 2 minus 3 minus 1. Sen har jag minus 3x plus 1x. Också lite så här negativa tal, lite krångligt så där kanske, va? Minus 3 plus 1x blir minus 2x, va? Och så är det klart. Och titta vilken skillnad. Minus 1 minus 2x och 5 plus 4x. Totalt olika.